1162 ni har en figur där. Skriv ett uttryck för figurens omkrets. Som ni ser att om jag förlänger den här så den här och den där är lika lång som 4x. Och den här är lika lång som 3x. Så omkretsen, vi skriver A. Och då är det omkretsen är lika med. Då har vi två stycken. 4x plus två stycken 3x. Så kommer vi att få 8x plus 6x. Där har vi 14x. Och sen i B, vi skulle beräkna figurens omkrets om x är lika med 2,5. Alltså B är lika med. Omkrets är lika med 14 multiplicerar med 2,5. Alltså x är lika med. Står där. Nej, vad gör den? X är lika med 2,5. Räknar den med miniräknare så har man 35 centimeter. Titta på C. Serien. Bestäm x om omkretsen är 196. Så omkretsen är fortfarande 14x. Då har vi omkretsen är 196 cm. Är lika med 14x. Och det här är en ekvationslösning. Så vi dividerar den med 14. Och dividerar vi med 14. Då har vi 1x där. Den här blir 1. Och då räknar man med det. Då får vi 14 cm. En till. Så.